Hej, idag ska vi prata lite grann om knivväggar som är slipade på olika sätt. Dels har vi här en som är i flat slipvinkel. Den brukar kalla för Scandi-ägg. En annan vanlig slipning är den här där man har en primärägg och en sekundärägg. Och sen har vi den här, en konvex slipningen som är mjukt rundad ända fram till spetsen. Den här tycker många är bra. Man kan ha ganska tunn ägg men ändå stark. Men nackdelen är att den är ganska svår att slipa. Och det är det lite grann vi ska prova idag. Här har vi en fin kniv. En Eka Nordic H8. Och den är idag slipad på det här sättet med en primärägg och en sekundärägg. Jag vet inte om det kan synas här. Vass och fin är den. Men vi ska försöka göra om den så att den blir konvex. Så att man inte kommer att se någon särskild slipfas. Utan den kommer att vara mjukt rundad ända fram till spetsen. Och för att göra det ska vi använda en gammal klassisk musmatteteknik då. För att få ett underlag som sviktar lite grann när vi slipar. Vi får se hur det går. Ja, för att fixa det här så har vi olika grovlekar på våtslipapper. 240. Sen går vi på en 400. Sen kör vi 600. 1200. Avslutar med 2000 innan vi går på strigel. Det man också behöver ha är en bra lupp. Så att man ser var man tar någonstans. Märkpenna. Och givetvis behöver man ju en kniv att jobba med också. Märkpennan använder jag för att måla på äggen. Så att jag kan se vart jag slipar. Så man har färgat in äggen helt. Låt det torka lite grann. Så ser man exakt vad som har försvunnit eller inte. Ja, jag har musmattan. Flexande underlag. Lite grann för att vi vill ha en rund form på äggen. Prova vinkel. Prova vinkel. Hyfsat. Nu brukar jag köra 1 gånger åt varje håll. Lyfter lite grann vid äggen. Så får till den. Och sen byter vi håll. Inte ideal arbetsställning som jag brukar ha för en stor kamera i vägen. Så kommer vi jobba oss igenom. Nu ser man att den har tagit ganska bra på spetsen där, men här nere har den inte tagit så bra. Får man anpassa slipvinkel efter det. Ja, vi jobbar på lite grann, får se hur det ser ut om en stund. Japp, nu har vi jobbat oss igenom alla papperna. Nu är jag på 2000 pappret. Och jag lyckas snudda min fingerspets. Jag var någonstans där runt 600. Men det var tydligen tillräckligt vasst för att göra en liten rispa i fingret. Så nu tycker jag äggen börjar se lite rund och fin ut. Och dags att strigla lite. Jag tänkte köra lite
strigel med slippasta. Sen faktiskt avsluta med strigel för rakblad. Så. Bara för lite extra knivnörderi då. Så får vi se om det blir något vasst. Dessutom har jag lagt på en trasa här för att få ännu mera flex. För att jag vill ha en liten överdriven konvex ägg. I och med att den var så markant slipad innan då, för att få en rundning på det här. Och så. Ja, får se om det blir något vasst då. Ja, nu tror jag det får vara bra det här. Sista vi kör nu var ett 2000 våtslipapper. Torkar av den här så. Alltid jättespännande att se om det blev någon vass nu då. Går det att skära papper? Vilken tur. Alltså det kunde bli lite pinsamt. Men vi är inte klara än. Även om vi har en ganska vacker ägg nu så. En konvex ägg, stark ägg. Så ska vi ta och köra lite strigel på den också. Och se om det gör någon skillnad. Hörs om stund. Ja, jag som rakar med en rakkniv har ju en gammal strigel jag börjar köra med. Och precis som man striglar en rakkniv så kan man faktiskt med fördel strigla en vanlig konvex kniv. När jag striglar så går det alltid att jag böjer över ryggen. Så antingen från topp till botten. Eller många som kör botten, flyttar upp till toppen. Men efter ett tag så blir det en ganska automatiserad rörelse. Man ser att man får med hela bladet. Och om att det blir lite hängmatta på den här strigeln så blir det ganska perfekt striglat för en konvex ägg. Nu tycker jag nog att den är helt okej. Ska torka av den lite grann och så blir det nog bra. Vi kan ju bara göra ett sista test. Paper test. Ja. Den verkar ju absolut funka. Tack för mig. Ha det gött och lycka till med era konvexa slipningar.